Ja, hallå, hallå! God morgon, välkommen till Dear Esther. Så vi ska spela det. Det är ett spel jag personligen inte tycker om alls. Jag tycker det är ett fruktansvärt tråkigt spel. Men det är en timme långt och vi ska köra igenom hela före nu. För det kommer det gå lite snabbare med lite klipp och grejer. Alltså, det här är ett spel. Det började som en mod. Och det har varit en mod hela tiden. Tills det de fick för sig att vi gör spelet på riktigt. Och så gjorde de det med Source. Och så sålde de det på Steam. Och så köpte jag det och det fick svidande bra kritik. Alla älskade det. Och jag är inne i optionsmenyn någon anledning. Så. Och alla älskar det här spelet. Och det följdes över skyarna. Och jag har ingen riktig aning. Visst, det finns någon sån här stilistisk liten indie-stil. Folk kanske uppskattade och tyckte det var roligt, men jag köpte inte det. Jag menar, det finns också jämfört det här med Limbo. Jag hävdar att Limbo är mycket bättre. Det finns pusselmoment och grejer här. Ni kommer se, för vi startar upp det bara. Och så börjar vi från början. Yes, I want to play this chapter. Dear Esther, I have lost track of how long I have been here and how many visits I have made overall. Certainly the landmarks are now so familiar to me that I have to remind myself to actually see the forms and shapes in front of me. Mm. I could stumble blind across these rocks, the edges of these precipices, without fear of missing my step and plummeting down to sea. Besides, I have always considered that if one is to fall, it is critical to keep one's eyes firmly open. Okej, så innan jag fortsätter gå. Det är en berättarröst som kommer följa med genom hela spelet. Och kommer berätta allting. Jag kan röra mig, höger, vänster, jag kan kolla åt alla kanter. Jag kan inte hoppa, jag kan inte springa. Så den här hastigheten är den hastigheten som vi kommer gå genom hela spelet. Och jag kan säga också det. Wow, vi har en ficklampa som ställs automatiskt. Och den sänker min FPS av någon verklig anledning. Personligen tycker jag att spelet i sig är fruktansvärt snyggt. I viss mån, det är ju Source-motorn. Så det är samma motor som Half-Life 2 och Team Fortress 2 och Portal. Alla de kör på. Fräscht. Och det finns då en handling. Och det här spelet är extra speciellt. Eftersom att handlingen är olika varje gång man spelar igenom det. Så spelar du exempelvis... Wow, självlysande färg. Kommer vi se mycket mer av, kan jag säga sen. Varje gång du spelar igenom det så ska bollen handlingen vara annorlunda. Och handlingen oberoende. Personlig åsikt nu, men jag tycker den suger. Den är värdelös. Woho, flyger i kråkor ut. Det spelar ingen roll. Alltså, de slumpar ut olika... Det såg gubben i början här, han läser upp lite meddelanden. Och de slumpar ut de här meddelanden genom hela spelet. Eller relativt slumpar ut det. Så att handlingen ska vara annorlunda varje gång du spelar igenom det. Men handlingen är usel i vilket fall. Och några övergripande saker är samma överallt. Så det är inte mer upphetsande än så här faktiskt. Vi kommer gå. Nu hela spelet igenom, hade jag tänkt. Och, åh nej, vi kommer ramla ner och dö. Hur gör vi? Jo, vi ramlar faktiskt ner och dör. Vi har inget annat alternativ, så... Au. Man kan inte slåss... Oh, vänta nu! Nähä, okej, jag sprang inte, jag kunde zooma. Man kan zooma med vänster musknapp också. Woo! Solen skiner. Och jag har ingen skugga. Jag har inga ben. I'm boneless. Och tro mig, man kan inte simma härifrån heller. Alltså det är ingen sån här försök ta det bort från ön grej. Det finns mystiska saker av allt. Man kan typ tro att åh, det kanske finns något mysterium som ska lösa någonting. Nej, det är det inte. Kommer bara gå här. Se en massa övergivna saker som vad det här nu är för någonting, jag har ingen aning. Och så, ja, det är det vi kommer göra. At night you can see the lights sometimes from a passing tanker or trawler. I see no tanker. The cliffs, they are mundane. But down here they fugue into ambiguity. Mm. For instance, I cannot readily tell if they belong above or below the waves. The distinction now seems banal. Why not everything and all at once? Everything. Indulge in contradictions whilst waiting for the fabric of life to unravel. Jag har även, som ni ser, undertexter på, och det är för att jag ska kunna prata om jag skulle vilja. Jag kan inte hoppa upp. Vänta, jag glider uppåt. Woo! Uppe på scenen, uppe! Nej, jag kommer inte upp! Ah, ja. Undertexten är på så att jag kan prata medan jag pratar, hade jag tänkt. Och jag har som sagt, jag har redan spelat det här spelet en gång tidigare. Jag kan inte ens kalla det för spel. Det finns såna här saker lite överallt. Fibonacci-cirklar och så såg den där självmålade i någonting på väggen där borta. Och det är ingen mer att jag går hit egentligen. Ingen alls. Eftersom det finns ingenting här borta, vi går upp igen. Åh, hej! Åh, åh, hej! Oho. Och ännu mer upp för berget. Ni ser att det lyser någonting där borta. Det kommer ni inom sin tid se vad det är för någonting. Ni kan gissa vad det är för någonting. Förmodligen är det en mast. Jag tror man kan se därifrån. Japp, det är det.
Ni som för övrigt... A wonderful sight. Mm? The moon cresting the junction between the cliff path and the stone. Vilken måne, är du blind idag? It cast a shadow of the ridge across the beach. All the world as if you had signed your name in untidy handwriting. Poesi, det är sån här djupt spel, jag förstår. Där allting är djupt och abstrakt. Ja, inte riktigt. Vissa saker är uppenbara, men... Alltså, jag vet inte. Jag tycker verkligen inte om det här spelet. Jag trodde det skulle vara jättekul. Jag kan köpa att man ska gå omkring på en stor ö och se en jättebra handling. Men det hade funkat om handlingen var bra. Det är som vissa spel använder, låt säga, gameplay för att berätta en historia. Men... So ill they gave up what little hope they could sacrifice. They cut parallel lines into the cliff, exposing the white chalk beneath. You could see them from the mainland or the fishing boat, and notice and aid, or impose a cordon of protection, and wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff paths died along with its hosts. My lines are just for this. Keep any would-be rescuers at bay. The infection is not simply of the flesh. Simply of the flesh. Kan jag hoppa ner här, tror? Kan jag hoppa ner? Jag kan hoppa ner. Oh, vänta du, jag ser däck! Jag vill ha däck! Oh. Turn back time! Come back! Världens bästa comeback. Vad var det på att säga nu innan jag ramlade ner? Jo, vissa spel använder gameplay ungefär som att spelet är olika varje gång, säg Minecraft och Terraria och alla de här spelen som har liksom en slumpad värld som varierar hela tiden. Så man får en ny spelupplevelse varje gång. Det här är ungefär tvärtom. Det är samma värld hela tiden. Man kommer gå samma ö och samma bana. Men handlingen kommer vara lite annorlunda. Ja, som det här. I have now spent 3 days in their company. That is, I fear, enough for any man not born amongst them. Despite their tedious inclination to quote scripture, they seem to me the most godforsaken of all the inhabitants of the Outer Isles. Indeed, in this case, the very gravity of that term, forsaken by God, seems to find its very apex. It appears to me that Donnelly, too, found those who wander this shoreline to be adrift from any chance of redemption. Did he include himself in that, I wonder? No, I don't think he did, because he was stupid and I am a big man with pretentious body odor. Det här spelet påminner lite om Stanley Parable i den meningen att det är en berättarröst som för efter man gör inte mer än att gå. Men, Stanley Parable, jag har spelat det för övrigt och det finns en länk. Vänta Luka. Jaha, det är en återvändsgränd där. Tack så mycket. Stanley Parable har en handling och den är bra. Den är fruktansvärt bra och handlingen är jättekul. Och du kan göra valgrejer. Så. Woohoo. Okej. Har ni inte spelat Stanley Parable så rekommenderar jag varmt att ni gör det. Jag har spelat det och länk finns uppe till vänster i bild. Så klicka på den. Det är mer än en länk till en video där som visar lite kul. Ja, just det där minns jag. Ja. Klicka uppe till vänster där på den där så kan ni gå raka vägen till Stanley Parable. Det är ett nytt fönster. Och ni kan spela spelet direkt här på YouTube. Jag har lagt in annoteringar och grejer överallt. Så ni kan klicka er runt till äventyret. Annars rekommenderar jag varmt att ni laddar ner spelet. Och då ska ni inte kolla på videon. Aldrig kolla på den videon innan ni spelar spelet. Inte kolla på någon video om Stanley Parable. Bra tips, inte gör det. Utan ladda ner spelet. Ni behöver ha någon form av Source-spel installerat. Jag tror till och med att Source är gratis för tiden. Så ni kan bara ladda ner det. Det är länge till beskrivningen i den videon. Så ladda ner spelet. Och gå och spela det. Det tar en max 20 minuter spelning med spelet. Fruktansvärt bra spel. I paritet med allt. Väldigt bra. Till skillnad från det här som är uselt. Musiken är väldigt bra däremot. I've become convinced I'm not alone here. Och berättarrösten är rätt bra, men handlingen kass. Simply a delusion brought upon by circumstance. I do not for instance remember where I found the candle. Blumsy, blumsy. Or why I took it upon myself to light such a strange pathway. Perhaps it is only for those who are bound to follow. Nej. Hey, jag hittar böcker! The Holy Bible och kemi. Fin kombo där. Kan det vara där? För det är typ massa molekyler överallt kanske. Jag vet det. Det är precis så bra det här spelet är på att berätta en historia. Den är bara väldigt, väldigt märklig. Men den är väldigt fin. Det är därför jag köpte spelet. Jag trodde det skulle vara jättefin och det skulle vara en bra handling. Ungefär som att man i slutet skulle vara helt gripen och bara snörvlar och allting. Men det är den inte för att den är kass. Men musiken är jättebra och omgivningen är suverän.
Så jag hade ganska ut i det här spelet om man som sagt går runt i den här assiten. Men bara det är en bra handling. Dear Esther, I have now driven the stretch of the M5 between Exeter and Bristol over 21 times. Nej, England alltså. I have all the reports and all the witnesses and have cross-referenced them within a millimeter using my ordnance survey maps, I simply cannot find the location. You'd think there would be marks to serve as some evidence. It's somewhere between the turnoff for Sanford and the welcome brake services. But although I can always see it in my rearview mirror, I have as yet been unable to pull ashore. Pull ashore. Han försöker dra en strand alltså. Det är så handlingen går till. Nej, det är... Alltså, jag vet vad den övergripande handlingen är. Det är alltid samma övergripande handling, men den berättas på olika sätt. Men det är samma berättarröst. Berättarrösten är jättebra. Det tror jag sa förut till mig, men den är suverän. Jättehärlig berättarröst, men ja, han kunde sagt intressanta saker. Men vad jag har förstått, vi har kommit in i kapitel 2 nu tror jag förut. Och han pratar ju om att han har åkt bilen och försöker väl hitta någon. Om det är Esther eller någon annan, vet jag inte. Kommer inte ihåg. Här har vi ett skepp som har gått på grund. Och ett staket som någon har satt sig tid till att göra. Och så har vi sånt här roligt gräs som roterar runt kameran. Wee! The modern self-facing grass finns i alla spel nu för tiden, förutom några få. Man tänker inte på den när det inte är uppenbart. I had kidney stones and you visited me in the hospital. Njursten. After the operation, when I was still half submerged in anesthetic, your outline and your speech both blurred. Now my stones have grown into an island and made their escape, and you have been rendered opaque by the car of a drunk. Alltså också ett av få spel där de pratar om njursten, som det skulle vara något intressant. Jag vill hoppa! Vilka spel kan man inte tillåta hopp i? Oj, har vi ett hål här? Alla som är i hålet. Is this what Paul saw through his windscreen? Not Lot's wife looking over her shoulder, but a scar in the hillside falling away to black forever. Wee! Jag vill dö, låt mig! Come back. Come back. Wow! I'm alive! Ett hus! Hus! Man kan zooma, men det går sakta. Och jag går sakta. Och kolla buskarna när de vänder sig runt. Creepy! Den här ön är besatt av monster och spinater. Tänk om jag typ kunde hitta något roligt där. Som, här inne sitter en tjej och bara, vill du spela kort med mig? Och så gör man det. On the green slope of the western side. I've looked deep into the mountain from the shaft. And understood that I must go up and then find the way under. I will stash the last vestiges of my civilization in the stone walls and work deeper from there. I'm drawn by the aerial and the cliff edge. There is some form of rebirth waiting for me there. Way, jag hör en röst i bakgrunden. Tänk om detta hade varit en kombination av det här spelet och typ Slenderman. Man kan inte springa heller. Vägg av text. Oh, skandinavier. Shepherd was a man called Jakobsen from a lineage of migratory Scandinavians. He was not considered a man. Scandinavians. Woo! He came here every summer. Oh nej, de var bovuselor på ön. Fly! Fly! Property would secure him a wife and a lineage. Donnelly records that it did not work. He caught some disease from his malcontented goats and died 2 years after completing. Ooh! There's no one to carve white lines into the cliff for him either. Han blev smittad av sina jätter och vi har ett hus här. Kolla! Ännu en krabba! Lobster! Blir smittad av jätter. Nu kan man bli smittad av jätter. Hej, vi har ett hål i bergväggen! Vi lämnar det så länge. Promenera ner! Way! Vad upphetsande vi har det! Woho! Vi har vatten! Och vi har en... Oj, här nere! Wee! Oj, så han kommer säga nu. Come back! Come back! Jag vill dö! Jag minns ett easter egg i spelet där det kommer en gubbe med en båt. Bara, howdy cowboy! Wanna ride me home to Bristol? Och jag bara... Well, yeah! Och så åker man därifrån och high-fiver. They found Jakobsen in early spring. Nej, men Jakobsson. Thor had only just come. Even though he'd been dead nearly 7 months, his body had been frozen right down to the nerves and had not even begun to decompose. Han har dödat någon och fryst ner honom. Struggled halfway down the cliff, perhaps looking for some lost goat, or perhaps in a delirium.
and expired. Okay, kolla efter jätten. Right under the winter moon. Even the animals shunned his corpse. The mainlanders thought to bring it home unlucky. Donnelly claims they dragged it to the caves to thaw out and rot. But he is proving an unreliable witness. Följer vi efter honom, tror jag, om nu drog liket till grottorna. Climbing down to the caves, I slipped and fell and have injured my leg. I think the femur is broken. Stakan ser nyss. The skin has turned a bright, tight pink and the pain is crashing in on waves. Winter tides against my shoreline, drowning out the ache of my stones. I struggled back to the bothy to rest. What? But it has become clear that there is only one way this is likely to end. The medical supplies I looted from the trawler have suddenly found their purpose. They will keep me lucid for my final ascent. Okej, verkar lite märkligt. Samt vad var det där för ljud? Hurk. Hurk. Nu har vi det mysigt. Ska vi gå upp eller ner? Jag tror bara man kan gå ner faktiskt. Eller man kanske kan gå upp också. Okej. Mm. Jag tror jag överlevde. Okej, okay, jag har inte världens bästa minnen av spelet. Donnelly did not pass through the caves. Vem är Donnelly? Vem är Jakobsson? Oh, blod. His guidance, unreliable as it is, has gone from me. I understand now that it is between the two of us and whatever correspondence could be drawn from the wet rocks. Verkar märkligt. Det här, alltså, som sagt, spelet i sig är väldigt, väldigt snyggt på ett sätt. Jag tycker det här är jättefint. Även om man visste det finns säkert de som skulle hävda annorlunda, men lägg på lite motion blur och gör det brunt så ska du ha Call of Duty 2 med en gång. Så kommer det en enorm spindel här, det kommer att äta upp oss. Ja! Om det bara varit så roligt. Inte alls dock. Limbo kanske ska du ta och köra för er om du vill. Finns det ett intresse, tror jag? Ska vi gå upp dit? Vi kan gå in. Woo! Gillar inte det sådär? Är det inte de här typ teodoliter eller någonting? Jag får med det. There is no other direction. Heter någonting uppifrån också. This motorway. Okay. Speeding past this junction. I saw you waiting at the roadside. A one last drink in your trembled hands. Okej. Med andra ord, han har kört bil. Och han har kört på motorväg. Och han verkar inte hitta någon. Vad är det nu han letar efter? Om det är Ester eller någon annan. Och nu kör han jättefort och kan inte komma på motorvägen. Smart där, smart. Och vi har ett vattenfall. Jag försöker inte få en bra låt som har med vattenfall att göra. Men jag kommer inte på någon. Jag undrar, ska jag gå upp eller ska jag gå ner? Och det är självklart. Jag överlevde. Vad hemskt. Vad är det som lyser här inne? Såvitt jag vet inte grottor självlysande. Inte till den här milda graden, va? Kanske vissa alger är sån grej för sig. Borde nog kolla upp i förövrigt. Om ni vet mer om alger än vad jag gör så skriv i kommentarerna. Nej, det behöver inte göra. Det här är hemskt. För att vara ett spel som jag inte tycker om så roar jag mig själv faktiskt mer skamfullt för mycket. Om jag hoppar dit här, kommer jag dö då? Nej. Var det typ därifrån jag kom nu någonting efter? Var det visst det? Aha, så hoppar jag i så måste jag gå upp samma väg igen. Vad roligt. Nej. Mm. Blod! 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 Det borde ha spåras bort av vattnet kan jag tycka, men blod! Tror jag. Jag vet inte. Nej, det är inte blod. Det är lampan naturligtvis. Och någon som tänt ett ljus. Tänd ett ljus och låt det brinna. Det är lagom dags nu till julen, vilket det är. Om du kollar på detta när det kommer ut så är det ju jul om en stund. Om du kommer att kolla på detta efterhand så är det kanske påsk eller sommar eller nyår eller höst. Så ha kul av sportlovet, julledigheten, sommarlovet eller höstlovet så gott du kan. Eller ha det roligt på semestern eller ha en bra dag på jobbet imorgon eller ha en trevlig helg. Eller en fortsatt trevlig veckovila. Eller njuta din pension kanske. Jag ska vara tyst nu, känner jag. I'm traversing my own death throes. The infection in my leg is an oil rig that catches black muck up inside my bones. I swallow fistfuls of diazepam and paracetamol to stay conscious. The pain flows through me like an underground sea. Så han, alltså jag ser verkligen bilden nu av en gubbe som verkar vara lite mer seriös än för sitt eget bästa. Och vi har fortfarande mer molekyler här. Någon borde kolla upp vad det här är för någonting. NO2 och OH, ingen aning eller någonting. Någonting, kolla upp vad det är så kan vi se vad det är. I alla fall det kanske är möjligt med hans mediciner gör.
För jag har verkligen bilden i ansiktet nu att han sitter där med en handfull med full av Alvedon, en sån typ två stora nävar med Alvedon och bara knapra och bara hom, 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 smaka som Big Mac Company. Ge mig mer Alvedon, Ipren, alltihop. Mums. Den bilden har jag i huvudet just nu. Och vem målar färg? The Super Glow kind of målar färg. Vi har... Jag ser inte vad det står på den. Jag kan inte ducka heller så jag ser det. Premium Plus i alla fall. Luminous Paint, Premium Plus. Någonting lasting. Så någon har varit här och målat med färg. Hyrt in en målare. This is a drowned man's face reflected in the moonlit waters. It can only be a dead shepherd who has come to drunk drive you home. Jag syns inte. Jag har ingen spegelbild. I'm a vampire! Och vi har text på väggen. Vi har mängder av färger. Woohoo, creepy! Behold! Dinosaurs! Taken! Nej, något annat. Ingen av det så. Det här är lite ungefär som man spelar Left 4 Dead. Vilket jag faktiskt knappt har gjort, så jag är så viktig ärlig. Eller Portal. Med de här texterna som är bakom alla kulisserna. Fast här är de typ bara in your face överallt. Och det står... Way from... Okej, det där ser väldigt... Nej, being! Aha! Away from being... Bleh. Nej, away from being a city! Okej. Någonting. Och så har vi en massa såna här äckliga grejer. Som man inte vill ha ansiktet, för de klibbar ordentligt säkert. Känns så. Och så har vi ännu mer klägg. Och upp för backen ska vi... Och vi har kommit till vatten! Yes. Dränk oss! Nu! Ner vi drunknar! Oh. Jag tänkte med ljudeffekterna med vatten, det är rätt nice. Inte många spel som har det. Allra minst Minecraft. Och... Vatten. Jag andas inte ens. Jag är både vampyr och behöver inte andas. Vampyrfisk. Det finns ingen låt som har något med Vattenfall att göra. Och inte elbolaget Vattenfall. Utan Vattenfall i sig. Jag tror jag inte hoppar i här. Eller ska jag det? Ja, det ska jag. Allt blir mörkt. What the fuck? Jag ser en bil! Oh. Jag hör saker. Jag hör typ däck som låter i bakgrunden. Det är en bilkrock har varit här i vilket fall. En bilolycka tror jag. Fast det verkar krocka på ett väldigt märkligt sätt. Det är inga bucklor på bilarna. De ser bara väldigt gamla och rostiga ut. Och så står de... De har typ backat in i varandra. Detektiv Marcus hjälper till att lösa brott. Detta är en Buick 82. Ingen aning. Chevrolet. Wee. Gå mot ljuset. Nej, vi ser mer härifrån. Spelet slutar här. Nej, det gör det inte. Nu så. Hej, vi är tillbaka. Fortfarande under vatten dock. Jag borde verkligen ha drunknat vid det här laget. Oj. Luft. Precious air. Åh, vi kan gå hit. Och nu springer vi mot... Är det månen där ute? To the moon! Vilket för övrigt också är ett spel som är så här djupt som jag faktiskt köpte helt tack vare att jag bara läste en recension av det. Det var en mening, det var typ sån här typ the music was kinda good och då tänkte jag, det där måste jag köpa. Och det gjorde jag och jag ångrade inte för To the Moon är ett väldigt, väldigt bra spel. Det kan ni lägga pengar på om ni hade tänkt köpa det här spelet. Så jag struntar i det och köpte To the Moon istället. Jag tror faktiskt att det där är månen, det ser ut så. Japp, nu är det mörkt. Jag ser en lampa. Var det här från jag kom, tro? Nej, det har rasat igen bakom mig. Okej, det var där uppe jag kom från. Ljus. Jag får be om ursäkt om ni trodde att det här skulle vara någon rolig video. Och jag får be om ursäkt för att jag är lite sur. Men jag sagt, jag tycker inte om det här spelet. Men vissa saker är väldigt snyggt, som det här. Det här är jättevackert. Det är lite ljus. Där har vi en tält som man inte kan gå in i. Och så kollar vi ut så har vi en jättefin stor måne och jättebra boxmusik. Och nu kommer man prata, vad jobbig. Men så ser vi detta nu. Om en stund. Okej, jag kan gå lite fortare kanske. Ljus i horisonten. I wish I could have known Donnelly in this place. We would have had so much to debate. Did he paint these stones or did I?
Who left the pots in the hut by the jetty? And who let the dogs out? Who did that? Who fell his death into the frozen waters? Who erected this godforsaken aerial in the first place? Did this whole island rise to the surface of my stomach, forcing the gulls to take flight? Det här är den bästa delen av spelet. Just för att den är väldigt, väldigt fin. Men, ja. Mer än så är det tyvärr inte. Och ni, allting ni ser nu, det är precis på spelet. Det där med massor vi snackade om tidigare. Morning to the moon. Mm. We shall begin to assemble our own version of the North Shore. We will scrawl in dead languages and electrical diagrams and hide them away for future theologians to muse and mumble over. We will send a letter to Esther Donnelly and demand her answer. We will mix the paint with ashes and tarmac and the glow from our infections. We will paint a moon over the Sanford Junction and blue lights falling like stars along the hard shoulder. Mm. Och här har vi också en molekyl. Lite lampor. Och där ligger någonting här. Det är en bok. Eller ett fotografi kanske till och med. Det är ett foto på någon. Jag ser inte dock vem det är. Det är som typ någon som har klätt ut sig till någon slags samurai-ninja eller någonting. Och här har vi en molekyl. Utan bokstäver tyvärr också. Att det står typ en överallt. Nikotin! Nikotin överallt! Nej, ingen aning. En, det är väl natrium, så salt överallt. Men vi fortsätter vidare. Vi har kommit ut ur grottan i vilket fall. Vi följer ljusen. Fall of the light, som man säger. Och här lyser det också ännu mer. Så vad jag har gadrat av handlingen hittills. Vi är en man som åkte snabbt på motorväg för att leta efter någon. Och så krockade vi. Och kanske dog vi. Jag vet inte. Det är massa ljus här i vilket fall. Så där ligger bildelar. Detta är min bil. Och här är en varningstriangel. Glöm inte att sätta ut den. Det där djuret verkligt. Så, vi går härifrån. There were chemical diagrams on the mug he gave me coffee in. Sticky at the handle where his hand. Ja, därför det är sån här. You work for a pharmaceutical company with an office based on the outskirts of Wolverhampton. Wolverhampton. Traveling back from a sales conference in Exeter, forming a strategic vision for the peddling of antacid yogurt to the European market. You could trace the connections with your finger, join the dots, and whole new compounds would be summoned into activity. Jag inser att det här har nu blivit lite mer av en Marcus spelar spelar inte så mycket spel utan pratar mest medan han går omkring i Dear Esther. From here, I can see my armada. I collected all the letters I'd ever meant to send to you. If I'd have ever made it to the mainland, but had instead collected at the bottom of my rucksack, and I spread them out along the lost beach. Then I took each and every one, and I folded them into boats. I folded you into the creases, and then, as the sun was setting, båtar hela vägen ut. I set the fleet to sail. Shattered into 21 pieces, I consigned you to the Atlantic, and I sat here until I'd watched all of you sink. Mm. Tyvärr så de flyter fortfarande så han måste leva med andra ord. Aha. Man får reda på eller tror jag inte man får det kvar. Vem man själv är eller någonting. Det är en väldigt, väldigt vag historia. Det är därför jag inte tycker om den så riktigt ärlig. Vi har livbojar här. Vi har livbojar. Tjusiga som livbojar. Jag tror inte de där riktigt är tillåtna använda längre. Jag tror de har nått sitt bäst föredatum sedan länge. Och här kan man skicka i en båt om man skulle vilja. Men det har vi inga planer på att göra. Vi ska nog gå upp för den här trappan här. Oi. Så grafiken i sig, även om det inte är tekniskt under... Jag kan inte gå upp för trappan nu så. Även om den är tekniskt underlägsen moderna spel så den är väldigt fin och det är liksom in i grottan lyser och lamporna och allt det där. Den är atmosfäriskt härlig. Musiken är suverän och berättarrösten jättebra. Det enda den får minus på det är just handlingen som är ganska kass. Så riktigt ärlig. De skulle haft en mycket bättre handling. Mycket mer, kanske någon twist någonstans och lite sånt där. För jag kan när som helst tänka mig gå igenom ett spel där jag bara kommer gå och inte göra någonting mer och lyssna på någon som berättar en historia för mig. Som en ljudbok jag bara går omkring i. When Paul keeled over dead on the road to Damascus, they resuscitated him by hitting him in the chest with stones gathered by the roadside. Ja, slå honom i magen. He was lifeless for 21 minutes. Hey. Certainly long enough for the oxygen levels in his brain to have decreased and caused hallucinations and delusions of transcendence. I'm running out of painkillers. And the moon has become almost unbearably bright. Kan ni gissa vart vi är på väg? Kan ni verkligen gissa vart vi är på väg? Ja. När jag spelade igen det här spelet första gången då satt jag till bara nej, det kan inte vara så. Men så var det. Så, med stora kliv
I've begun my voyage in a paper boat without a bottom. I will fly to the moon in it. I've been folded along a crease in time, a weakness in the sheet of life. Now you've settled on the opposite side of the paper to me. I can see your traces in the ink that soaks through the fiber, the pulped vegetation. When we become waterlogged and the cage disintegrates... And he was preceding on his journey. Proceeding, I mean. Cliff edge proceeding on his journey. Carves parallel vapor trails in the dark. We will come together. Han fortsatte sin resa, man road. Så det han pratade till mig om vi kommer göra nu. Det är så uppenbart. Jag tänker inte säga någonting för ni förstår ändå. Near bla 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 någonting. And was come near någonting. Nu står det mängder grejer överallt här. Så det är nu man når liksom spelets klimax. Och ser det här, det blir lite lila. Det här är jättesnyggt är det. Men if only faller Donnelly platt. Had experienced this, he would have realized he was his own shoreline, as am I. Just as I am becoming this island, so he became his syphilis. Okej, syphilis förstår jag inte riktigt vad den gör där, men okej. The stones, the infection. För när han nämner jätter, att få sjukdomar av jätter och syfilis i samma spel, då får jag väldigt märkliga vibbar, så riktigt. Men vi lämnar det. Vi fokuserar på bilkraschen och vad som kommer skall. Är det uppenbart nu? Ja, det är det. Var en trappa. Jag tänker inte gå dit. Och anledningen är av ren teknisk karaktär. Hand still shaking and a head split open by the impact. Goodbye to tearful aunts and traumatized uncles. Goodbye to the phenomenal. Goodbye to the tangible. Goodbye Wolverhampton. Goodbye Sanford. Goodbye Cromer. Goodbye Damascus. Goodbye everyone. This cliff path is slippery in the dew. It's hard to climb with such an infection. Tänk inte hoppa ner frivilligt där nu, om jag ska behöva gå runt allting igen. Okej, nu skriker han. Jag kan också prata högt. Och det är inget staket här. Jag ska anmäla detta till arbetsmiljönämnden och vi ska sätta upp någonting. Okej, det var tyst nu. Det står någonting mer där. Jag kan inte läsa därifrån. Kolla månen. Den är så stor och rund och fin. Så borde det stå i alla låtar om jag ska göra månen. Månen. Punkt, punkt, punkt. Stor och rund och fin. Nu. Nu. He had not drunk with Donnelly or spat Jakobsen back nu blir det allvarligt där. He had not careered across the lost no! shores and terminal he beaches didn't. Of this nascent archipelago. Han var he did ovillig. Not intend his bonnet to be crumpled like a spent tissue by the impact. His windscreen was not star-studded all over like a map of the no! heavens. No, it was his clean. His paint work etched with circuit diagrams, strange fish to call the gulls away. I can't stand this the anymore. The phosphorescence of the skid marks no! lighting the M5 Whoa. All the way from Exeter to Damascus. No! Okej då, det här är väldigt dramatiskt. Alltså, för de som sitter och lever sig in i detta kan säkert tycka att det är en jättebra handling. Och för er, köp spelet med alla medel seriöst. Men, är ni en av dem som jag som sitter där och aldrig riktigt kom i fas och stämning, vet ni förut vart vi är på vägen nu? Det kanske är uppenbart. Jaja. Så sitter ni bara och tänker, vad klisché, vilket slut vi har. Har vi inga alternativ? Och det har vi inte. För vi är på väg mot vår slutdestination. Och det var ännu roligare om jag sa det direkt från början, att du var på väg till this is the day when I die och sån grej. I will abandon this body and take to the air. Om ni ännu inte fattat vad det är som är på väg att hända nu, då borde ni skämmas. Dear Esther, I have burnt my belongings, my books, this death certificate. Mine will be written all across this island. Who was Jakobsen? Who remembers him? Donnelly has written of him, but who was Donnelly? Musiken är bra! Him? Ding, I have ding, painted, carved, ding, hewn, ding, scored ding, into this ding. Space all that I could draw from him. Vi klättrar there will be another to toppen. These shores to remember me. I will rise from the ocean like an island without bottom, come together like a stone, become an aerial, a beacon, utan that they botten. Will not forget you. We will always be drawn here. Oh, nej, the gulls will return. Tänk om jag skulle ramla. Our bones and our history. I will look to my left and see Esther Donnelly flying beside me. I will look to my right and see Paul Jakobsen flying beside me. Paul Jakobsen. They will leave men white nu, lines carved ut. Into the air to reach the mainland, where help will be sent. Oh nej, tänk jag skulle ramla här nu. Ska vara helt ärlig. När jag väl skaffade spelet och spelade första gången, då tänkte jag att nej, det här kan jag inte spela och lägga upp. Det är ingen som skulle tycka det var kul. Men nej, jag kan fortfarande inte röra någonting.
Men så nu har ni fått se en inblick i... Det är någonting målat på kanten här. Ja, en inblick i de spelen jag spelat tidigare. Som inte kom upp. Men som jag tänkte jag lägger upp dem ändå. Så får ni se dem. I den meningen. Och den här kom sen det intressant. Nämligen... Va? En skugga! Jag är en fågel! Och det är en låt i bakgrunden. Flyger mot stranden. Flyger i väg. Spelet är i vilket fall slut nu. Och twist, vi var en fågel eller någonting. Jag vet inte exakt hur handlingen funkar. Den där vet jag att vi var med en bilkrock. Och vi har vikt pappersbåtar och vi är på en ö. Fall ön i sig är symbolisk eller någonting, jag vet inte. Och jag tänker inte gräva ner i det, för när jag försökte göra det senast fick jag bara reda på att det är upp till den som spelar att avgöra och sådana saker. Jag är inget jättestort fan av den typen av handlingar, men Dear Esther i vilket fall, det har en speltid på ungefär, jag tror nu när jag spelade den här gången så gick det på 45 minuter. När jag spelade första gången så gick det på ungefär en dryg timme. Har du redan sett hela den här videon nu så känns det lite fånigt att köpa det kanske, för nu har ni redan sett hela spelet. Men gillar ni videon och ni tänker att hej, det här spelet verkar rätt bra, för all del, köp det och stöd utvecklarna. För att de har ju lagt ner sin tid och kraft på att göra det här spelet, så absolut, lägg en peng på det. Det är inte dyrt, det är väldigt billigt det här spelet. Och vad ett fint slut till och med. Så tack för att ni har tittat på det här avsnittet och vi ses nästa vecka. Kika på lite annat under tiden och wow. Come back.